Bilder av ord kan vara ett väldigt snyggt sätt att lyfta fram nyckelorden i det du ska prata om eller att sätta en stämning. Det finns många appar och webbtjänster där du kan göra bilder av ord. Jag är just nu väldigt förtjust i den här som heter WordArt eftersom den inte kräver att man installerar någonting alls på datorn. När man kommer ser det ut som att det är en betalsajt, men det går alldeles utmärkt att bara klicka här på Create Now utan att varken registrera sig eller beställa någonting. I sin allra enklaste form så lägger du bara till ord här och sen klickar du på Visualize och ser vad som händer. Men det går att göra så väldigt mycket mera. Om du som jag har ganska många ord så blir det ju lite drygt att sitta och lägga in dem ett och ett. Och i så fall går det fint att klicka här på Import och så klistra in texten här och klicka på Import. WordArt räknade orden när jag lade in dem och de här två översta orden fanns det två av och då hamnade de högst upp och WordArt kommer att försöka prioritera och göra dem större. Om jag vill påverka det så kan jag testa att öka den här siffran lite till. Jag höjer till en 4 där och så klickar jag på Visualize igen. Men det går att göra väldigt mycket mera. Jag tycker det skulle vara snyggare om alla orden var i versaler och då klickar jag här på Upper så blir alla versaler med en gång. Och då vill jag också ha en lite rakare font. Så jag klickar på font och så ser jag vad som finns här. I och med att jag har Å, Ä, Ö i min text så är det ganska få av teckensnitten som fungerar. Men jag har för mig att det ligger här en bit ner. Ja, här har vi några som fungerar med Å, Ä, Ö. Så jag väljer den och så klickar jag Visualize igen. Det går också att välja vilken form jag vill ha orden i och då klickar jag på Shapes. Och så ser du att det finns massor av former att välja på. Men det går också väldigt bra att ladda upp en egen form. Och i så fall så klickar jag på Add Image. Och så har jag en bild på min dator som jag vill använda. Och jag får godkänna att det är den jag vill använda. Och så klickar jag på Visualize igen. På Layout kan jag välja hur jag vill att orden ska placeras. Jag tar och väljer Random här. Och jag kan också välja att plocka bort de minsta orden. Men jag klickar på Define och sen så drar ner siffran för hur många ord som ska synas. Jag ångrar det och tar Auto igen. Och allra längst ner på Style så kan jag välja om jag vill ha anpassade färger eller om jag vill att den ska hämta färgerna från min bild. Och jag kan också välja hur mycket jag vill att bakgrundsbilden ska synas, om den ska vara mörkare eller ljusare. Och när jag är riktigt nöjd med det här så går jag upp till Download. Och då ser du här att det är små symboler på vissa av dem och det är de som kostar pengar. Men för en PowerPoint så blir det som heter standard PNG jättebra. Och standard PNG, den är gratis. Så jag klickar att jag vill ladda hem den som standard PNG. Och så skriver jag ett namn för den. Och sparar. Och det var det hela.